För det där världsrekordet, det kommer till stå sig fram till augusti förmodligen. Ja, det gör det säkert. Lisbeth Lenton har ju summit den distansen under 53, men den tiden är inte godkänd. Hon gjorde det förra året. Vill ni se ett världsrekord? Häng kvar. Det kan bli ett. För nu ska vi se Laszlo Cseh. Men är det så att Lillhage eller Alshammar är hos Maria, så hinner vi väl snacka med dem innan. Final alltså, 200 meter medley. Med en huvudrollsinnehavare. Och det är inte Borgiatto, utan det är Ungerns Laszlo Cseh. Vi såg redan i semifinalen igår att han testade världsrekordfart. Ja, inte världsrekordfart. Europarekordfart. Så att jag ska egentligen säga att vill ni se ett Europarekord, så kan det komma nu. För att Michael Phelps 1:54,98 kan han väl inte slå redan nu, va? Nej, jag tror inte det, men han låg en bra under sitt Europarekord som är på 1:56,92. Första halvan och sen slår han av farten. Mirna Jukic som vann guldet på 100 meter bröstsim har en bror. Han heter Dinko. Han simmar här på bana 6. En polack från Gdansk, Lukas Wojt. En kroat från Zagreb, Sasa Imprić. Det är ju två simmare som konkurrerar på medeldistanserna. Det är Laszlo Cseh här och Michael Phelps. Men Phelps har vunnit det mesta. Och i Melbourne på VM förra året, när han satte sitt världsrekord, så blev Laszlo trea på sitt nysatta Europarekord. Laszlo Cseh, vi tittar på bana 4. Vi ser tiderna längst ner till vänster i bild. Phelps respektive Laszlo Cseh. Janusaitis från Litauen har medaljchans. Var i OS-final redan i Aten. Var VM-7 förra året. Finns på bana 5. Laszlo Cseh. Hur fort kan det gå på den första längden? Hur fort kan fjärilsimmet gå? Ja, då är det under Europarekord. 25.01. Han öppnar ungefär som Michael Phelps öppnade i Melbourne. 500 delar långsammare än Phelps. Tuff öppning. Han har inget svagt simsätt direkt, ungraren. Inget alls? Nej, det har han inte. Absolut inte. Om vi jämför med Phelps så var det 53:58 i Melbourne. Så snabbt går det inte nu. Men Laszlo Cseh är en halv sekund under sitt eget Europarekord. Ledningen 1,5 sekund. Halvvägs in i loppet. Hans bröstsim är väl bättre egentligen än amerikanen Phelps? Ja, kanske. Kanske, men det är rätt marginellt. Phelps hade när han slog världsrekordet 1:27,5. Laszlo Cseh, när han slog Europarekordet 1:28,39. Nu gick det långsamt. Nu är det inte Europarekordfart längre. Om han inte kan lägga på benen. Det är ingen som hotar honom. Det här kommer att bära till guld. På bana 6 är Dinko Jukic på silverplats. Janusaitis är på bronsplats. Det är 20 meter kvar. Laszlo Cseh på väg mot ännu ett EM-guld. Europarekordet än en gång är 1:56,92. Ja, men det håller. Det klarar sig när Cseh vinner och Dinko Jukic är silvermedaljör före Janusaitis. Ja. Då var det väl så att öppningsfarten var för hög kanske. Ja, men det var ju ungefär i paritet med vad han gjorde i semifinalen och då hade han 1:57,90. Mm. Så lite för. Men då slog han ju av på takten ja, på slutet. Ja, han gjorde det, så det är lite konstigt det här. Men det var helt enkelt inte dags för att ropa rekord ikväll för honom. Han ser lite besviken ut. Ja, gör det faktiskt. Och jag tolkar det som att planen höll inte. Nej. Silvertiden är 1:59,65. Nytt österrikiskt rekord. Och första medaljen för Mirna Jukic
lillebror. Och bronset till Janu Saitis. Lillhage 4, Alshammar 7. Det var resultatet på 100.